Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny video! Och ni kan fortfarande se att det är lite snö ute. Men det betyder inte att det här är en julvlogg idag. Jag ska bara berätta varför det inte kommer så mycket vlogg. Jo, för att det har varit vinterkallt. Och det här är tyvärr sista vloggen under vintern som kommer nu på väldigt länge. Så nästa gång vlogg som kommer är nu under våren är kanske jättevarmt ute. Så ni vet varför. Och för att det var så väldigt kallt att jag inte har några vantar. Och det är svårt att filma med vantar. Ni vet ju vad jag menar. Och för att min grabbar på datorn inte så mycket, 50-40 grabbar har jag. Ja, men det är inte så mycket för mig. För den här för den här actionkameran tar väldigt mycket plats, som ni vet. Ja, och jag har rätt gott om present nu. Ja, ni ser att jag fortfarande har vinterskor, jacka och mössa. Någonting, ja. Det är bra, för det är fortfarande väldigt kallt. Och jag fryser verkligen om händerna nu. Nu, ja. Ja, det är härligt att filma en vlogg igen. Jag måste nog avsluta för att det tar väldigt mycket plats. Ni ser, jag får fan mycket snö. Ja, that's good. Men julen är slut, men inte vintern. För den håller på ända tills slutet av februari. Ja, men då ses vi en annan gång. Gilla, kommentera på det med. Så ses vi i nästa video. Hej!